And I heard, as it were, the noise of thunder. One of the four beasts saying, "Come and see." And I saw, and behold, a white horse. There's a man going round taking names, and he decides who to free and who to blame. Everybody won't be treated all the same. There'll be a golden ladder reaching down when the man comes around. Kontoret. Oerfaren som lærer, du? Jeg har sett mye av veden. Jeg håper du har nerver for noe. Ja, jeg drikker rett mye energidrikk. Ja, men seriøst da. Det hender saker borte i korridoren her før. Jaså? Når ungdommer som kastar en flaska på mig, nästan på mig. Jag kunde ha krossat min skalle. Ja, vad gjorde du då? Jag gjorde ingenting. Inget? Vad fan håller ni på med? Det var några killar som mobbade en kille på toaletten. Det här var den enda jag fick tag i. Släpp honom! Är det ni eller Slägga som bestämmer här? Motherfuckers! Nej, snälla! Det är Slägga klar, och det kommer bli en dålig jävel. Vi tar dig nästa gång. Det här stänger från min bror. Min bror, jag tror att jag har träffat honom. Han är inte villig.